Var tionde kvinna inom det svenska försvaret har utsatts för kränkande särbehandling och negativ jargong. Det visar försvarets medarbetarundersökning från förra året. Aftonbladet, som granskat sexuella trakasserier inom försvaret, rapporterar bland annat om en kvinnlig soldat som tvingades dela sovsäck med en manlig chef och beordrades att tvätta sig naken inför andra manliga soldater. Det är ju helt... Det som har beskrivits, jag har läst det som har skrivits och också fått det här till mig på annat håll. Och det som framgår, det är ju naturligtvis helt oacceptabelt. Nu pågår en utredning just i det specifika fallet. Men varje sånt här fall är... Ja, det ska inte få vara.